Och Jan Collini, Elitlopp söndag, hur går tankarna? Spända känslor såklart hela dagen. Men jag tror och hoppas och utgår från att mina hästar är riktigt bra. Framförallt taekwondo känns i toppskick. Har du någonting att klaga på i förberedelserna? Nej, verkligen inte. Han har dansat runt där hemma sen Örebro, så jag förväntar mig en topprestation idag. Hur resonerar du inför loppet? Ja, det får vi se. Det är ett tufft, hårt lopp som dubbla lopp hoppas vi. Så man får ha det i åtanke att det blir eventuell final också. Men jag har en god känsla med min häst. Så det är inte bara att bara äta så att säga? Ja, det är lite så. Man måste fundera på att det kommer eventuellt två lopp. Så man kan inte köra Frankny Wallstyle 8-3 i försöket. Men känslan är god. Härligt. Lycka till. Tack.